Jag tänker ofta på att min surfhistorik kan användas av företag för att rikta information till mig. Det tror jag lätt kan bidra till att skapa filterbubblor, vilket är negativt. Jag har blivit mer försiktig när jag är ute på nätet. Allt loggas ju. Har varken Facebook, Instagram eller TikTok utav samma anledning. Jag sparar inte heller mina lösenord. Jag tänker ofta på hur information om mig används för att påverka priset på det som jag är intresserad av, exempelvis försäkringar. Tänk till exempel om försäkringsbolag kan se vad jag har för hälsoproblem.